Jag har Rickard här och jag pratar med den precis nyblivna svenska mästaren i duell. Kalle Mydia, är det ditt namn? Jajamensan. Ja, vad heter du på riktigt då? Jag heter Kalle. Eller jag kallar mig Kalle. Du gör det. Var bor du någonstans då? Jag bor i Bromölla, Skåne. Okej. Okay. Har du spelat poker länge? Ja, det har jag väl gjort rätt så länge faktiskt. Jag är helt själv där. Mm. Det är från, har du lärt dig från att spela mest på nätet då sen det kom igång, eller har du spelat mycket när du var mindre också? Nej, faktiskt ingenting. Jag tyckte inte ens det var roligt första gången jag spelade. Jag fattade ingenting. Jag tyckte att det kändes så, ja, den som hade bästa handen han vann, tyckte jag då. Ja, just det. Men det bevisade jag ju då att så var inte fallet i alla fall. Nej. Nej, men vad häftigt. Det här var ju en riktigt, har du några tunga någon SM-titlar sen tidigare eller några stora sedlar? Nej, jag har bara en DM andra plats har jag. Okej. Okay. Vad heter det? En DM andra plats? En DM. Ja, DM. Jag står en DM. Där. Ja, men då smällde det här lite högre. Vad sa du? Då smällde det här lite högre måste man ju säga. Ja, faktiskt. Detta var riktigt tungt. Ja. Det är ju ändå den spelformen som krävs mycket psyke, om man säger så. Jag tror också, vi har pratat mycket med Micke Torenjek och om detta, så han är ju hans specialgren lite grann. Så här, det är kanske den pokerformen som kräver mest skills, va? Ja, absolut. Ja. Det är ingenting som du säger emot nu i alla fall. Nej, faktiskt inte. Jag vet inte hur många runder man var tvungen för att vinna. Jag tror, hade du walk eller fick du spela första omgången? Jag fick spela första omgången. Och då var det 4 omgångar igår som du spelade och så var det 5 omgångar idag. Så 9 runder har du vunnit. Ja, och sen kvalade jag in för en 100-lapp så att jag vann 3 matcher där också. Så det är några stycken. Oj, så 12 raka matcher alltså? Ja. Oj, oj, oj. Snyggt alltså. Snyggt. Har du spelat några event tidigare i SM-serien? Nej, jo, vänta. Här, det gjorde jag. Jag spelade den här 5-man, gjorde jag. Vilken, Texas eller Omaha? Den vanliga Texasen. Ja, just det. Och håller du dig mest till Texas, eller? Ja, faktiskt. Men jag är ganska duktig i Omaha också, tycker jag. Mm. De andra pokerformerna är inte så bra på. Så det är väl de två som är riktigt. Ja, men det är ju häftigt. Alltså, du kvalar in för 100 spänn. Hur funkar det i det kvalet som du spelar? Var det alltså typ 8 pers som spelar, eller? Jag kommer inte ihåg. Jag fick i alla fall spela 3 matcher. Ja, just det. Är det 8 pers så blir det 4, så blir det 2, så blir det 1. Det var väl en sån kvalspel, antar jag, då, där vinnaren fick en biljett in. Ja, exakt. Mm. Vad är det som gör att du är bra på hälsa just? Jag vet inte. Jag försöker sätta mig in lite och kolla först den andra killen han spelar. Och jag kör lite bluffar och så här i början och försöker få han lite balans. Och till slut så betalar det sig. Gör det. Och det även idag. Vi hade ju ett rätt kul snack med just Torenjek innan eventet här. Jag vet inte om du tittar på Pokerstudio, men då sa han det att det kan vara effektfullt att kanske spela lite reklamspel dåligt en gång för att få motståndarna att bli... Ja, jag lyssnade faktiskt lite på han där och jag är helt inne på hans linje där. Jag har varit kollat de här videon som jag har lagt upp då. Mm. Så att ni kan kolla en av de gamla videorna som ligger på Facebook-sidan. Och där har jag skrivit att jag ska vinna alltihopa. Har du det? Ja, visst. Det står där. Jag står på Carl Wilhelm Westberg. Okej. Okay. Det är bra att kolla upp det så ser ni att jag håller det och lovar. Ja, men det ska jag verkligen ta fram och använda det som du har skrivit. Jag vet att jag pratade med Emil som du känner lite grann. Han citerade faktiskt det och sa att du hade sagt det innan det började. Ja, exakt. Ja, vad kul. Ja. Sitter han i bakgrunden eller? Ursäkta? Sitter han i bakgrunden eller? Nej, vi pratar via Skype, han och jag. Okej, okay, ja. Vi träffades ju i morse och spelade in det här stora avsnittet som vi la upp. Ja, just det, jag såg det. Han skötte sig bra i studion tycker jag, Emil. Ja, det gör det. Han har fint bakåtslick med här han. Ja. Han såg ut lite som en bra. Ja, men det är jag väl också kanske. Ja, alltså, jag är lite så. Nej, men det är bra. Han är en bra kille. Han är också en bra kille och en bra pokerspelare. Absolut. Vi har ju main event här nu på söndag. Då antar jag att du kanske spinner vidare på detta, va? Jag tror jag spelar ändå. Ja.
Var du inne på att inte spela den? Varför? Var du, kände du inte dig... Ja, jag tycker det är för lång... Det tar så jävla lång tid. Jag vet inte om jag har tålamod att spela så länge. Mm. Nej, men nu var det var ju, nu vann du ju en bra slant. Var det 47 650 ser jag här? Stämmer det? Ja, något sånt. Har du vunnit mer någon gång? Nej, inte så, jag vet fan. 20 000 eller någonting har jag vunnit innan. Oj, oj, oj. Gud, vad fint. Ja. Vad roligt för dig. Svensk mästare i det kanske mest prestigefyllda eventet borta innan main event. Det är stort. Ja, verkligen. Mm. Ja, vad kul. Du, jag tycker verkligen att ja, det gör du som du vill såklart. Men ofta är det ju så att är man stark och kan slappna av också efter en sån här seger så har man ju, spelar man ofta ännu bättre, va? Då har du ju en skaplig chans att gå långt i main också. Ja, det är inte omöjligt faktiskt. Nej. Ja, man blev ingen favorit i alla fall. Nej, det är ju ingen som är favorit. Nej, jag tror jag håller på Snek där faktiskt, Emil. Är det så? Ja, han verkar het nu med den tur han har så kan han gå långt. Ja, det är väl det bästa egenskapen man kan ha som boxspelare, det är att ha riktigt röta. Absolut, absolut. Nej, han är jävligt duktig. Ja då. Ja, men det är ja, ja. Ja, men kul att prata med dig, Kalle. Jag lägger upp detta i live-rapporteringen på Poker Magazine då, där vi kör. Och så, som sig bör. Som sig bör, såklart. Ja. Nej, häng kvar bara lite när jag lägger på här så ska jag bara ta en liten grej med dig. Men jag lägger på, vi avslutar intervjun här. Grattis! Tack så mycket!